Välkommen till det andra videoklippet om lektionsplanering för lärare. Didaktikens frågor är grunden för den detaljerade lektionsplan som varje lärare förväntas göra upp. Vana lärare skriver sällan ner så här tydligt vad som ska ske i klassrummet. Men som lärarstuderande så förväntas du lämna in en lektionsplan inför varje lektion. Och du ska alltid följa handledande lärares anvisningar. I stora drag så kan en lektionsplan se ut så här. Och här känner du också igen didaktikens frågor. Det är viktigt att specificera vilket tema du ska ta upp. Ibland får du välja tema själv, oftast så får du ett tema av din handledande lärare. Du behöver specificera vad du har för mål med lektionen eller lektionerna om du gör upp en sekvensplan för flera lektioner. I lektionsplanen ingår också alltid tid. Lektionstiden totalt, men också tid för olika moment. Lärmiljön kan innebära klassrummet, men det kan också innebära någon helt annan miljö som du väljer att förlägga undervisningen till. Du behöver ha klart för dig vad lärandemålet är med olika moment under lektionen. Du behöver också specificera hur och med hjälp av vad eleverna förväntas lära sig det sagda lärandemålet. Slutligen är naturligtvis vad-frågan fortsättningsvis aktuell. Vad är det meningen att är målet med momentet? På det här sättet kan du bryta ner lektionens olika delar.